I Sverige finns omkring 19 000 idrottsföreningar. Det är föreningarna som utgör basen i svensk idrottsrörelse. Det är hos dem som verksamheten bedrivs. Och det är där som alla goda effekter av idrottandet blir till. Inom samma idrottsfamilj finns det också en rad förbund och organisationer med uppgift att stödja och vara med och utveckla föreningarnas verksamhet. Dessa finner vi på nationell, regional och lokal nivå. På nationell nivå finns Riksidrottsförbundet, som en paraplyorganisation som samlar och ger stöd till alla idrotter, samt SISU Idrottsutbildarna, som är idrottens studieförbund. Här återfinns även omkring 70 stycken specialidrottsförbund som organiserar sin respektive idrott, till exempel gymnastik, basket, ridsport, simning, skidåkning och så vidare. Specialidrottsförbunden finner vi även på regional distriktsnivå. RF SISU-distrikten är Riksidrottsförbundets och SISU Idrottsutbildarnas förlängda arm och fungerar som en samlad stödorganisation för idrotten, både regionalt och lokalt. Vi kan till exempel fördela vissa ekonomiska medel och stöttar på olika sätt föreningar och förbund i deras vardag. Vi har också till uppgift att företräda och samordna idrottsrörelsen, till exempel i kontakter med kommuner, regioner och andra samhällsaktörer. Vår uppgift är att företräda, stödja och samordna idrottsrörelsen i gemensamma frågor samt att bidra till idrottens utveckling genom folkbildning och utbildning. Vi utför uppgifter där RF SISUs distriktsorganisation anses vara den bäst lämpade för ändamålet. I vår vardag samverkar vi på en rad olika sätt med både specialförbunden som finns i vårt geografiska område och med de lokala idrottsföreningarna. RF SISU ska vara en resurs och ett stöd för idrottsrörelsens utveckling. Vi utgår från föreningarnas behov och möter dem med anpassade insatser. Våra idrottskonsulenter är de som har närmast kontakt med föreningarna och idrottens klubbstugor är deras hemmaplan. Varje dag, året runt, möter vi föreningsledare, tränare, aktiva och föräldrar över hela distriktet. Vår samverkan kan till exempel syfta till att skapa ett tryggt och bra idrottsklimat, rekrytera nya ledare och aktiva, förbättra föreningens organisation eller att utveckla ett evenemang. Tillsammans med föreningar och förbund genomför vi en stor mängd folkbildningsinsatser av olika slag. Formerna vi använder oss av är lärgrupper, kurser, föreläsningar, processarbeten och kulturarrangemang. Vi arrangerar även idrottsövergripande utbildningar och mötesplatser. Vi kan dessutom bedriva särskilda projekt och satsningar inom områden där idrotten har potential att utvecklas och göra ännu större samhällsnytta. Exempelvis tillsammans med kommuner som vill främja rörelse, fysisk aktivitet, föreningsdeltagande och gemenskap i samhället. Föreningarnas bästa är fokus. Det är den gemensamma nämnaren för allt vi gör. Genom olika former av stöd och folkbildning är vi med och utvecklar idrotten så att den kan fortsätta att vara till glädje och nytta för både individen och för samhället. RF SISU. Idrottsrörelsen gör Sverige starkare.